Varmt välkomna till det 20:e råd för framtiden. Ett råd som inte blev som vi hade planerat. Smittspridningen av coronaviruset covid-19 har gjort att vi har ställt in 2-dagarskonferensen i Gävle. Och istället så sänder vi delar av programmet under en dag här på webben. Mitt namn är Kristina Schwarz och jag är nytillträdd generaldirektör för Brottsförebyggande rådet. När Brå arrangerade konferensen för första gången 1999 så hölls den här i Stockholm där vi alltså finns. Sedan dess har Råd för framtiden flyttat runt i landet och besökt 12 städer. Konferensen har vuxit till 600 deltagare och varit fullbokad efter någon timma. Och de 2 dagarna har präglats av ett stort engagemang av er brottsförebyggare som medverkande, utställare eller medarrangörer. Idag är ni kvar på era orter och vi har inga deltagare här på plats. Ni som kan arbetar förmodligen hemifrån. Andra befinner sig på jobbet. Men oavsett så bedriver ni ert arbete under nya förhållanden. Och under en kris som påverkar i stort sett alla delar av samhället, även brottsligheten och människors upplevda trygghet. Ni har alla viktiga funktioner i samhället där ni nu prövas särskilt. Ursprungstanken med årets råd för framtiden var att visa på vägar för innovativt arbete, hur man kan arbeta på nya sätt. Det brottsförebyggande arbetet utvecklas ju hela tiden och inte minst i den situation som vi befinner oss nu. Så måste ni använda er av er förmåga att anpassa åtgärderna till de förändrade lägesbilder som ni nu har. När den första konferensen genomfördes 1999 så gav Brå ut en idéskrift som sedan har utvecklats till handboken Samverkan i lokalt brottsförebyggande arbete. Och den utgör grunden för ett effektivt kunskapsbaserat arbete. Idag lanserar vi handboken digitalt och i mobilanpassat format. Så vi har nu på webben en lättillgänglig version av handboken som också innehåller filmer och mallar och andra verktyg som ska underlätta i arbetet med samverkan. Mycket har hänt på det brottsförebyggande området sedan 1990-talet och när polisreformen genomfördes och regeringen antog ett nationellt brottsförebyggande program, Allas vårt ansvar. När man konstaterade att rättsväsendet inte kunde bekämpa brottsligheten på egen hand utan att det behövdes lokal organiserad samverkan. Lokala problem, lokala lösningar och inte minst att alla har ett ansvar för att förebygga brott. Sedan dess har ett nytt brottsförebyggande program antagits och arbetet har utvecklats på olika områden. Idag, 2020, så har både polisen och länsstyrelsernas regionala samordnare de finns på plats och till stöd för er lokala brottsförebyggare. Vi ser att länsstyrelserna har blivit mer kunskapsstärkande i sitt arbete och det är någonting som vi behöver fortsätta att utveckla. Att arbeta kunskapsbaserat, det är grunden och det är också fortsatt prioriterat. I dessa tider så blir vi särskilt påminda om både det och av vikten av att kunna arbeta innovativt. Hur arbetar vi på nya sätt i nya situationer? Vi vet idag inte hur smittspridningen av coronaviruset kommer att påverka brottsligheten. Men förhoppningen med den här dagen det är att ge er verktyg att ta nästa steg att utveckla det brottsförebyggande arbetet utifrån de förändringar ni behöver göra i era lokala lägesbilder. Under dagen så kommer vi att få lära oss om brottsförebyggande arbete genom beteendevetenskap, nämligen nudging.
och om nuläge och utvecklingsbehov inom det brottsförebyggande arbetet i Sverige. Dessutom så kommer vi att få lyssna på ett samtal om kommunernas förmåga att möta upp polisens satsningar för de kommande åren. Och i slutet av dagen så kommer ni att få veta vad nästa års råd för framtiden går av stapeln. Missa inte det. Så oavsett om du deltar i råd för framtiden idag eller ser den här inspelningen i efterhand, så är du varmt välkommen. Och nu ska jag lämna över till Helena Blomqvist som kommer att vara vår moderator här under dagen. Tack så mycket Kristina, och välkommen kanske man får säga till dig också till nya jobbet som generaldirektör för Brottsförebyggande rådet. Tack så mycket. Drygt 2 månader. Mm. Hur går det så här långt? Ja, alltså det har ju varit en säkert för myndigheten också annorlunda tid, inte minst de här senaste veckorna. Både med byte av generaldirektör och nya frågor som kommer. Men jag har ju kommit in i en fantastisk myndighet som jag tänker bara den här dagen visar att man också har förmåga att ställa om från det som skulle ha varit en 2-dagarskonferens till att vi nu faktiskt genomför ett program, eftersom vi tycker det är så viktigt att nå ut också med att för att kunna på vårt sätt bidra med nya verktyg eller annan information som kan vara till nytta för de som arbetar lokalt brottsförebyggande. Mm. Och med det här sagt och med det du sa inledningsvis om förväntningarna på dagen, något ytterligare? Mm. Det är att få lyssna in här, det som är planerat för dagen, om olika nya sätt också att arbeta brottsförebyggande som kan vara intressant att ta del av. Mm. Du är ny på jobbet, du har inte hunnit träffa så många kanske som du skulle vilja av alla de som arbetar på Brottsförebyggande rådet. Det kan ju tänkas att en och annan har någon fråga som man vill ställa till dig. Mm. Då tänker jag att då får man göra det digitalt och sen så tar vi det i slutet av dagen. Vi ska sluta ungefär 3:00, men 3:15 är du tillbaka och då kan vi ta några av de frågorna. Mm. Ja. Det blir jättebra. Tack så mycket. Tack själv.